tryckarna continue så vi ser hur det ser ut och sen så ska vi se om jag har någonting att säga innan jag bara släpper det till Silmörk. Jo just det, det var med respawn. Ni kommer respawna i grupper om 8 förslagsvis så för att det inte ska bli så stökigt som varit senast. Och eftersom man behåller den utrustning man hade från början vid respawn så återgår ni till den grupp ni hörde till från början. Respawn sker vid den här fina hoppande pilen som jag ringar in med rött nu. I övrigt bör det inte vara något underligt. Alla radioapparater, de hela 2 som finns per grupp, är inställda på frekvens 70. Jag tror knappast att det kommer behövas något mer än så. Och i övrigt så anfallsriktningen är sydväst. Nu är det Silverk. Bra. Jag börjar med att jag har ungefär 40 minuter sen ska, måste jag göra annat som jag råkar lov och bort mig på. Så chefen första grupp tar över om 40 minuter, det kommer bli tidigt. Ja, det vi ska göra, vi ska ta anfallsmål Adam Quintus. Och jag tycker att vi gör på följande. Vi kommer anfalla på stridskvadrat, utgångsgruppera. Där. Ta med vägen som ledstång. Cirka 200 meter innan bebyggelsen. Där kommer Gustav gå ut till dungen. Dungspetsen där har eld mot bebyggelsen och vägen som kommer i sydvästlig riktning den här. Därefter kommer vi ta bebyggelsen, ta korsningen med eld i västlig riktning. Enkel plan. Och ska vi säga omfall då. Om vi längs med vägen här stöter på fordon på vägen fram. Då vill jag helst att vi går förbi dem i början för att sedan ta dem när vi har väl påbörjat anfallet. Alltså vi lämnar kanske kvar en grupp. Blir man utskjuten då framrycker man till resten av plutonen på den här vägen med vägen som ledstång ner till bebyggelsen. Samlas ihop vid punkt 73. Går inte det då tar vi gulvägen här som korsar. En annan gruppchefer som har några frågor? Ja, har vi några gruppspecifika anfallsmål i anfallsmålet av Quintus? Nej, jag vill inte groppa i det nu för att User joined your channel. Jag tror det kommer gå åt helvete tidigare än att vi kommer in där. Så jag kommer leda er på plats när vi väl kommer till bebyggelsen. Ja. Och är det någon annan som har några frågor? Nej, bra. Gruppera ut er. Erik, se till att ni håller med vägen som ledstång in i terrängen som är dolt från vägen. Då kan vi hoppa in. Anmäla anfallsbredda på radion. Great. Är det någon som vet med sig att någon i gruppen inte är ansluten nu? Så det var någon som ramlade in på TS. Ja, jag är på väg in nu till avgångsgruppen. Gruppen. Ja, jättebra. Fed till Helgaran. Okej. Okay. Ja, nej men jättebra. Då tar vi och rullar vidare då. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. Ska vi se Malmgren. Jag tar och klingar av en tomten och släpper ryggsäcken. Då plockar jag upp den. Så har vi... User joined your channel. Ja, vad blir det? Borde ha 4 pansarsprängt. Ladda. Alltså gott att flytta ut den här gruppen så slipper ha en spel. Ja, det är bara jag som en grön kopist. User left your channel. Det känns som att det är olika färger på kopisterna, men jag är skuggor som gör lite olika färger. Just för mig. Nej, men alltså strumpen ser helt jävla grå ut. Oj, vem är som har dödat? Det som inte ser ut som någon har typ spitt på. Han är död. Lundra. Nej, det är fan en, det är ett upp. Vi kan ta kort i samma, men... Så
Fan då, jag ska se om jag kan få den här även och inte vara med i gruppen. Skill, nej, fan då. Cap. Toggle cap, det ska vi se. Det är bara att dra kontroll på en plan. Så, jag tror att han blir släppt. Skicka iväg helt. Åh, helvete! Fan ända här borta. Åh, oh, Jesus. Ja, det ska vi ta en blick. Ja, ja, nu har jag ryggsäcken. Där då. Ska vi öppna min och ta... Mycket anhörande. Jag tror jag har 4 bulor. Ja, 2 HE och 2 HEAT 75. Ja, just jag har en HEAT i laddad redan. Gött. Ligga kvar. Ja, just det, glöm inte ladda bort. Jag rekommenderar ju ladda. Ja, alla klara, alla här. Yes. User joined your channel. Jag tror han krökar i internet tillgång krökte. Är det vi eller man laddar som man faktiskt är klar eller jag som. Det kan vara simpelt den här. Ja. Jag står ingen direkt där annars. Ja. Det är bara så jag stoppar hela så ja just det, ska vi se Metro, du borde ha en pansarsprängladdad från början. Yes, och ha tom ryggsäck men fortfarande så att du kan ta grejer. Stefan, har du... Ja, 2-2. Yes. Okej, jag har 2 spräng... Ja, just det. Jag har ju snäppsmann. Jag har 2 spräng på rök i ryggen. Det borde... Nu ska vi se Macri också. Yes. Jag har 2 spräng på rök i ryggen. Jag har det. Och spräng, två pass och spräng. Och sen så har du ett p-skott på dig muggen. Det var det. Ifrån det kallt. Väldigt bra. Ja, vad fan. Svar ja. Ja. För jag har kollat på jag tror det känns dåligt. Vad du kan fatta. Är du i farta nu igen? Sluta skrascha, skruv och starta. Helt onödigt. Ja, han är på gång in i alla fall. Vad hände med Fred då? Han connectade precis och disconnectade igen så. Ja, precis. Jag vet inte riktigt. User joined your channel. Jag ska se om det är någonting. Ja, men... Ser att du utför sabotage mot hans dator eller vad? Det var han som valde del på HBG. Som vanligt. Men det var. Vanligt kan ju använda den här kontrollen. Jag säger. Han som valde att göra vad då på disken? Eller om man ska skrika och vara tyst eller... Är det någon? Det var inte alls han som skickade sig på disken. Om man jag vet inte hur länge det. Jag tror att de har pushat upp det lite. Sänkt whispering. Ja. Nu behöver vi lite fundera sen. Ja, nu går det. Vad händer grejen? Ja, ah, nu borde Fred att det är vårt bygge så att han får detta till mig åtminstone. Vad ska vi starta? Ska vi samlas på Augusta Markeringen? Ja, vi ska. Skriv, ja. Vänta här. Ja. Så springer inte han bort så här skriven. Man vet aldrig vad han har. Livgardist, nej han är ju livgardist. Jägarna. Han är fortfarande livgardist. Ja. Jag tror att den är säkert att en del av LG. Ja. De hittar bara i stadsmiljö. Ja. Det är typ såhär 12 och 13. Nej, det är så precis. Ja, jag ser till när Struve kommer så sitter jag och lollar lite med trollololläget. Ja, men det är bra. Jättebra. Men att du förbereder... vad motstånd. Han förbereder på att han dör. Mm. Oj.
tror jag. Mando, tror du att det var du? Ja, nej, jag vet inte riktigt. Vad... Nej, det borde inte vara. Jag bad Rickardsson gå iväg. Men han ligger här. Man har varit där med Marcus står och sa jag. Ja, det är Monkey King. Och Struve står här och AFK bara, nej men okej, great. Då väntar vi på honom. Ska vi titta vad han gör? Ja, det är du. Man kan ju inte sitta och hålla här på dig själv. Det går inte. Fan, hur går det för honom? Jag läser fram Struve om det strular. Vi kan egentligen ge oss. Ja, så jag tar gul omgång, led, jag sätter mig i kön och håller koll. Konstigt. Ska vi se vad fan vi skulle någonstans till. Sydväst någonstans. Ja, jag ska börja springa. Vi springer typ. Fortsätt det. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Typ syd. På vägen där. Det är det då. Det är vilken. Nej, det är snabbt.
svara på radion. Ja. Gustav. Lunkar fram lite slöa när man är så himla. Ja. Också i fötter. Men de var väl här på stället? Ja, de var här och tätt på hållet. Yes. Wow, det var hallå, så du är? Ja, du vet, jag måste bara lämna mamma på. Vilken dag kom du? Jag vet bara när jag är jobbig. Mycket typ utmaning. Du vet, du hade vägt 50 kilo när du kom fram på sidan. Det här är väl av väg. Bra, du ska ändå inte använda kompis där. Här visste jag. Jag har primary. Mer höger. Åh, jävlar. Jaha, ja. Den här är den här roliga. Mitt skor spökade. Jag springer på ställen. Ni kan fortsätta framåt mot sitt häst. Va? Men grejen är ju det att han är ju så jävla långsam, Buddy Reloaden. Sätt en reda arkivisering på allt. Jag menar, vi lever på den tiden varför det skulle vi sålde för att man skulle bli arbetet. Det verkar vara någon skit av linje då. Det verkar vara någon skit av linje då. Är det någon som skit? Ja. Så ja, vi tar höger på höjden och ser om vi sitter på. Vi ser. Ja. Följ med. Ja. Vi har Filip här fram. Vi kan ta en ställning här.
Där borta i Lästerhuvud så har han ställt sig. Så, då kan vi ställa oss på linje och börja titta västerut. Ja, för så. Okay. Nu måste du träffa mig tror bara. Ja, pressen är på mig nu. Make me proud. Ska vi fråga var fan de är någonstans? Jag klarar inte av att träffa grejer så kommer jag skjuta dig i huvudet och ta röret. Bara så du vet, Metro. Känner ingen press. Metro. Metro. Om du ställer dig på andra sidan granen här så har du jättebra läge. Tänk du att vi gör så som här och tar den så. Eller du vill skjuta. Jag tror att vi kan skjuta på den rakt på här. Om inte annat och packa kanon eller sikt. För nu ser du en fint va? Ja, jag ser en jättefint. Lite för fint. Den ser nog om mig jävligt bra också. Nej då. Okej. Vi är här. Vagnar typ här någonstans. Erik, uppfattar.
ute. Vi funderar just nu på bästa sätt att sluta på något snart på den utfällen. Du hade inga ammunition mer än den du hade, va? Det är bara den som är inlandad. Ja, men du hade en ryggsäck, va? Yes. Jag lägger in en hit i din ryggsäck så är du snabb på att ladda om. Yes. Nu ska vi springa över gatan och försöka träffa skiten i sidan från lungen som är här. Ja, bortom. Jaha, kan han springa? Det kan man göra. Ja, vi får se om de går åt där. Som sagt. Jag träffade. Det var K-spent på tanken, eller hur? Ja. Jag är ju mer benägen att säga att vi skjuter den här ifrån. Ja, jag tror nästan det, va? Vi försöker hitta så mycket skit som möjligt, så ska vi börja räkna. Det vet du fan. Men det är väl bara att lägga sig ner så får man ha skjutit, känner jag mig. Ja, precis. Jag ska se här. Det var Altmine. Ska vi se, den är grader 230 exakt. Ska vi se. Jag skulle tippa på ungefär 400 meter. Jag vet inte. Ja, jag vet inte fan vad är det. Det är 200 rakt väst och sen typ 200 rakt. Vänta, vad kommer det här? Hördördördördörd. Kateten blir kvadrat kvadrat. 2,2. Typ. Ja, men säg 400. Det kan nog stämma. Så det är nog safe. Jag är redo. Ja. Smäll på om du har tid så får knips lite. Ja, det är bara, jag är klar bakom dig. Ja, klar bakom. För högt. För högt. Släng den ner en meter då. Jaha. Kryp, kryp, kryp. Fick jag någon verkan på den? Nej, du sköt för högt och så retar du upp han. Ja, men jag träffar andra. Jag träffar andra. Jag tror att du träffar andra. Jag kan inte se. Den är jag såg. Den, i alla fall. Jag träffar den. Den är det. Ja, den är svart på dem i alla fall. Ska jag träffa vänster fram? Vad har du ont? Ja, då har vi den informationen vi lider alla fall. Vart satte du riktpunkten? Precis mellan 300 och 400. Någon mer som behöver få på det eller annars bra? Nej, jag är hellre. Jag är hellre. Jajamän. Så, Struve? Ja. Vad sa, är det fan? Men får du ta Struve ut eller? Yes, mellan 300 och 400. Ja,
Magnum som skjuter. Jajamän. Så vi kan nog ligga kvar här utan. För helvete, det var bara klämma den där jäveln. Ja, precis. Jag fattar inte vad man ska hålla på att detta för. Eller dalta med. Vi kan se om jag kan krypa bak en bit. Och kolla. Vad hade vi övriga gänget om? Där så ska vi se. Nej, okej. Okay. Jävla dålig verkan på den. Jo, vi skjuter rakt ifrån oss. Men frågan... Nej, nu gick han. Nu gick han. Gick han i bitar. Great, då tar vi och tar oss över till de andra. Så, full ska du ta. Åh, jävlar. Vad fan, gick han inte i bitar? Hur går det med truppen? Åh, jävlar, han ser igen. Han ser huset här. Okej, gick den inte så? Oj, det gick den. Aha. Jag knäppte lite runt huvudet också. Men vi har ju sprängt. Jag tror att Tris ska upp på basens sida av mig. Ja, men det var jättemycket sprängt. Jo, men vi satt alldeles för klumpat där. Vi inte sitta på samma sida. Ja, men okej. Vad har du tips någonstans? Eller är hela tippet då? Nej, de ligger alla framme där bakom en sten typ. Okej, vi skulle ju kunna försöka langa lite... Jag tror ni kan få sikt på värnet här eller på vägen. Oh, oj, det var en dum idé. Stå inte upp där. Ja, skjuter de på er så kan ni se dem också. Jo. Men okej, om de är i värn framför, om du ser det kanske 300 meter dit. Ja, om du ser stridsvagnen så är värn precis. Ja, där har jag varit nice med air force. Vänta, ser man värn. Hit. Wow. Jag vill inte stå upp här längre. Vi är hela redan i alla fall. Går det inte att göra sprängen i SLB? Nej. Då är frågan... Vi låter Erik bli knäppta. Kulsprutorna först. Oj! Ja, precis. Vi har rök på oss. Ja, vi ska ha yes. Ja, du får en rökgranat i ryggen. Ge mig rök! Så. Ladda den, lägg den på vägen. Ja, rök ligger. Ja, och så övriga. Ja, jag tryckte på fiktan. Det är på det som jag har på fiktan. Ska vi se. Ja, det var för långt eller? Nej, det är inte. Vänta på den här röken. Ja, över. Det är bra att vi har dem. Kan också vara för att sköta dem. Du är bakom dig. Det är ingen skada när jag sköter. Då ska vi se skärmen och härifrån. Ja, vi ska in i skogen. Jag trodde du var så här övermäktig och... Så jag vet inte vad vi heter. Så. Det var ju vårt anfallsgård. Vi ska anfalla lite. Jag vill bara beredd att nedkämpa grejer. Ja, jag har inget laddat just nu, så bara så det. Ja, det är nog fine. Har du något med dig då? Vi kan väl vänta lite, kanske? Jag vet inte. Jag hänger upp med dig. Jag får vidare. Vad? Ja, jag är dålig.
vi rörelse här framöver. Är egna. Där är bäst till vår hand. Kontakt ovanifrån. Ja, de finns inte uppfattat. Jag kommer att behöva skicka nu. Någon gruppchef, vem som helst. Hör du, jag står va? Ja, jag hör. Jag har egna ovanför krönet också. Så avvaktar att vi kommer ut på linjen. Alla vet inte, på är det ökar för hängen av typ på spack. Jag har uppfattat information, jag älskar när jag faller ihop och råder ut i läget. Adam Kiltus. Ja, då kollar vi hur mycket har vi. Överbefälet. Ja, till att börja med, kanske vi inte ska slå sig hela arslet. Va? Va? Jag var GG, va? Jag var GG. Flygare skydd, flygare skydd. Ja, de är faktiskt. Stefan, hur mycket pansarsprängt har du i ryggen? Jag har en hit kvar. User left your channel. Jag ska trolla bort den där också bara. Balance speed. Ja, den ska skita på alla. Nej, jag tror inte det. Oh, här är det. Jo, nej. Så. Där, vad sa vi Stefan? Du hade en pansarspräng. Yes, och två HE. Ja, jag har två sprängar här. Och det borde vara det vi har. Du vill ha en radio eller? Ligger en radio över? Vi har, jag tror att det har hänt det kanske. Vad är så? Ja, kanske borde vi ta det. Nej, precis. Från inte jag lyssnar man grejer. Jag har inte lagt fram på det. Nej, jag har inte lagt in. Man kan ju faktiskt vända inte. Jag vet inte om man har. Man kan ju ropa upp också. Nu står ni ju. Okej, vad? Jag har hört femte att låta på chatten. Okej, 70 ska du ligga på. Men det kanske du redan gör. Ja, det gör jag. Ja, bra. Ja. Oh, nice. What? Jag har den där. Ja, det är en radio. Nej, ja. Spökare. Men, du kan inte ha någon gear i den. Ja, vi skjuter in det. Gustav, följ på mig nu. Ja, följ på mig. Lägg upp det där. Jag vill ha det. Jag vill ha det.
tippa. Alltså, jag gillar stenarna. De är så fina. Och är ni som sköter det jävla huvudet? Ja, jag ska stå med jägen, okej. Jesus. Well, var kan man stå där? Nej, det kan man inte ens stå. Klickar det bara? Ja, men när jag klickar en patron då? Nej, det är då på. Nu ska jag bara klicka en gång. Nej, men det är jävla flottsticka. Ja, då väntar vi på något mer. Anfallsmålet är, vad kan det vara? Mindre än en kilometer bort, sydväst, längs med vägen. Jag tar ett samtal bara. Okej. Åh, men Jesus. Juppfinalen, den är ju inte uppförd än. Allt är det något. Ja, men. Jag fattar som skitball. Jag skit och alldeles lite. Det är lite fyr. Vad fan är det? Det var inte bra. Har ni ingen som har sett Erik eller? Vad är Erik? Jag vet inte, jag såg inte. Inte heller, jag tar bara sluta. Folk i Jajamän. Yeah.
gäller att vara vaken vänster och komma sig för. Ja, men. Det var ganska upp. Ja, precis. En hus rakt västerut. Kan du gå? Ja, jag tyckte jag såg någon nät och grejer där. Och jämpla! Det är lite grejer här framför. Åh jävlar! Vad behöver du? Aj man. Ja, vad fan står vi då? Vi är här typ. Det är 100 meter. Jag ritar lite på kartan. Ja, vår flank. Ja, vår flank är lite svag. Ja, kan alla ställa mig på flanken. Ja. Tänk om Arma har haft funktionen att man springer bränslebilar så exploderar allting till ett värld. Jag tror Monkey, du ligger i riskzon just nu, tror jag. Ja, Monkey backar lite extra täckt dit. Vi har en stridsvagn och sen har vi en vad som ser ut att vara en bete här längre. Ja, backa ihop med den målen. Vi ser dem andra. Vad skjuter du på? Jag kan köra stridsvagnen till vänster. Ja, jag ser inte bete här. Jag kör bete här. Ja, för fan nu. Är den aktiv? Du har ju någon fart. Vänta, Metro. Du har någon jävla skit på någon vänster. Du har också skit på någon vänster. Skit på dig istället. Mm. Jag får passa spräng. Med spräng. Ja. Nu ska vi se. Malmgren. Måste undan. Bra, jättebra. Klappan. Lastbilen direkt till vänster. Vänster då. Yes. Vänster. Yes. Jag är inne. Påställningarna. Jag ska se mig till. Ja. Jag vill ta med skitvårdande på tanken, så jag slutar med bara att träffa nätet och sprängas upp. Nej, men du skjuter genom nätet. Skjuter jag? Ja. Ja, kanske. Okay. Vänta, så. Skott kommer. Ja, klart bakom. Perfekt. Jag stanna på... Nej, den stannar på nätet. Ja. Du träffar, nej, du träffar höjden. Ja, jag träffar höjden. Den ska vi låta. Vänta fan, jag har ett helt stort här. Ska vi våga? Ja, för fan, drar han jäveln nu. Ett stridsvagn. Fan, hur långt bort är det här då? 200, nej. Jag vill ha en spräng till i den stridsvagnen. Vänta, Malmgren, jag drar min pansarskott istället. Ja, ta pansarskott. Ja, skott kommer. Har vi mer pansarspräng, boys? Jag har en pansarspräng laddad. Jag är rätt säker på att det inte är bra. Men den bör vara utslagen, tror jag. Jaja, då skjuter vi en massa spräng istället då. Så, försök ta verkan på... Jag tror att det är bra. Det verkar inte läcka utslagen. Så kommer nästa bil explodera nu också. Ja, båda också. Nej, den ser jag på dig. Ja, den ser jävligt ledsen. Jag tror att den var nog utan på första spåret. Alltså, vad fan, vad är skit? Det är inget.
Kan vi... Fan, kan vi röra oss fram egentligen? Alltså jag måste få ta en kulle. Fan, Valgren, släpp loss mig. Sluta håll mitt koppel. Dra dig koppel. Jag är lite orolig över det. Tack. Jag ser så mycket att några saker. Jag ska fånga två barn. Åh, titta! En helikopter, Malmgren! Kolla upp luften! Fan, det är en avledningsmanöver. Ja, precis. Kolla helikoptern. Men frågan är fan... Okej, blir omgång. Vi säger att vi ska gå och hjälpa skyttegruppen. Ja. Okej då. Malmgren uppe höger och... Ja, där kommer vi. Över år. Men vi hämtar det. Där finns ett sjukvårdstält, får jag skjuta på? Vi ska nog avvakta. Vart är sjukvårdstält? Säg som nej. Ja, jag skulle inte rensa det, man sprängs här. Ja. Hur mycket ammunition har vi kvar, grabbar? Tom. Jag Stefan tom. Okej, du får en sträng i ryggen på Stefan. Jag har en ryggen. Du har en skit i ryggen. Vi kan inte verka. Frågan är om vi ska ta oss fram till kanten där det var... Jag menar, vi tar Gustav markeringen. Ja, det var plan. Där borde vi kunna verka. Struve! Jävla struve. Undan de metrorna. Mangen och Bergstrand går vänster.
Ja. På läge, det är någon som har skjutit på oss liksom. Ska se om du har, nu är det klart bakom dig. Vad var han? BPR-erna. Jag ser. Om vi dör. Det är tråkigt. Någon som dör får ju resupply, men inte det. Vad är Stefan? Det står en container där borta. Ja. Står det där, eller? Det, så, det ser ut som att det står en i den. Ja, de är kritiska där. Jag tror inte håller med. Han vill inte, eller nu har ju de nått husen, så jag tror vi kan börja trycka fram. Ja, sänkte precis, ja. Trubb. Jag såg en ryss. Det är radarstationer och grejer här.
Okej, Metro. Vänta, jag kastar spräng framåt. Struve, det är ryska nackar här på smiden. Jag kastar spräng västerut nu. Det är en jävla rysk på andra sidan av buskagen. Ja, jag kastar spräng då. Ja, Stefan kastar spräng. Jag snackar fortfarande. Jag är nog precis bakom stenarna. Åh, oh, fuck! Malmgren, tar du och rapporterar upp det där att det verkar vara skyttar söder om. Ja, där vi är. Skyttar är framför oss här. Hallå, hallå. Vi har ingen sjukvårdare här. Vad fan är det? Det var chefen. Vad fan, har vi ingen sjukvårdare? Vad säger du det? Försöker vi plåstra om? Chefen är död! Jaha, ja. Okej. Vad fan är man? Ja, han är där borta och dör också. Alla idioter här. Ja, ge mig. Han har så jävla AK4, så. Ja, okej, jättebra. Jag tar den där, ska vi ta den också. Den har slåss, så, perfekt. Ja, först, tack så mycket. Så, du får en röker i ryggen nu. Då ska vi se om vi kan ta hans radio. Map tools, nu gillar vi. Så. Nu ska vi se. Baggar. Du får jag fan ha någonstans. Men alltså, så, vilken riktning gick man? Han gick hit. Ja, västerut. Hit. Var inte upp till hans jävla hus? Jag vet inte. Jag kan kolla där jag var. Men vad ser jag? Okej. Okay. Oh, jag korsar vägen och försöker hitta Malmgren här borta under tiden.
Så, okej. Nu ska vi se Stefan. Ja. Och Metro i och för sig. Det var fri längs med det här beståndet. Jajamän. De är liksom i bortre kanten på skiten. Ska se, vi har egna som skjuter nordväst. Okej, egna som står där borta. Ser inte alls mycket. Medicins attention. Jag har inga plåster. Nej, jag har stått på mig. Jag skulle säga att vi trycker fram i beskarset här. Nej, jag har två till och med, så vi kan nog hålla på dem. Eller vad fan, vad snackar vi om? Vi tar oss över till dem där borta, vänster om Vita huset. Är det, man blir påskjuten när man korsar det lite heller. Ja, ska vi lägga rök kanske? Ja, precis. Vi kan lägga en rök i gatan. Någon bör lägga in i ryggsäcken då. Stefan, jag tror att du har... Nej. Jag har en rök. Nej, du har röken just det. Nej. Ja, men typ. Sköt du en spräng först? Jajamän. Din jävla dönick. Vad är det? Din jävla dönick. Ja, precis. Spring nu. Är den BMP-fotande? Då ska jag bli en bra. Ja, det är bra. Ska åka BMP. Du har helt tomt nu, Metro, va? Se, jag just det. Jag har en pansarsprängladdad, ifall det kommer...
Ja, du får en spränggranat också. Ja, det kan behövas. Då är jag helt... Då är jag tom. Yes. Jag är också tom. Yes. Men BTR är där nere också. Det känns som en ganska bra idé att kanske ta sig ner och ta den där bara för att få en buffert för dem bakom varandra. Den är inaktiv som skit. Om inte annat så finns det ju skit i ett dike som är mellan oss och tälten. Ja, precis. Jag ser Fi i raden. Ja, det är Fi bakom radan också vid fordonen. Jag vill inte bara skjuta på ladan då? På, vad säger du? På ladan? Skjut på ladan. Nej, jag har brytt att det där är sjukvårdsfordon. Och? Det ligger två fienden på borta vid jeeparna bakom ladan. Mm. Har de skjutit på sig än? Eller skjutit på sig än? Det har han säkert. Ja. Han har ju vapen så han är kompetent. Ja, okej. Okay. Bränn av en då. Du har klart bakom. Yes. Åh, oh, vad snyggt! Du skjuter på oss. Nej. Är Metro vaken fortfarande? Metro! Jag är inte död. Han är inte död. User in your channel time. Hej. Okej. Det är nu. Jag jobbar med morfin eller bandage. Jaha. Nej. Jaha. Skitta duktig jag var tidigare. Det här gick ju snabbt. Nej, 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 nej. Ja, vad hände så?